أكتوبر من كل عام بتحتفل دول عديدة بعيد الهالوين. هالتقليد أصله أيرلندي لكنه انتشر كتير بأمريكا، وبيعتمد على التنكر بأزياء غريبة وكمان وضع الأقنعة المختلفة استعداداً للحفلات وجمع الحلويات. هلأ أنا صرت جاهزة وحضرت زي التنكري واخترت هالمرة من فيلم جيم أوف ثرون. بس يا ترى شو تحضيرات السويديين لهالعيد عيد الهالوين؟ Hur har du förberett dig inför Halloween? Men inte alls, jag har helt missat det ens här nu. Jag har ingen koll. Jag har gått på en Halloweenfest. Inte så mycket mer än. Ätit massa godis. Så jag har inte klätt ut mig någonting än. Nej, inte riktigt faktiskt. Jag har gett godis till barn som har knackat på. En La Casa de Papel direkt. En mexikansk rånare. Oj, vi köper massor med roliga grejer och planerar våra outfits och ja, så gör vi. Och du? Ja. Pyntar typ. Typ. Köper godis. Vill du? Ja. Ska vi... Köpte du godis? Ja. Och du? Jag älskar godis, jag köper godis. Jag har gått på Halloweenfester, köpt lite saker till Halloween, lite läskiga linser, lite sånt där och... Köpte du kläder? Inte kläder just, men lite smink och sånt typ. Mm. Ja, inför Halloween så har jag inte förberett mig någonting faktiskt. Men jag kollar lite nu. Man kanske kan hitta något spännande. Alltså jag önskar att jag hade förberett mig för Halloween, men jag har inte gjort det någonting. Jag har faktiskt köpt ett par linser och lite så här makeup smink för att göra en clowndräkt i år. Ja, jag tänkte vara en fånge till Halloween. För jag tyckte det här var lite roligt så här. Det var lite... ändrat så jag körde på fånge för så ja finns ingen riktig anledning varför jag har just fånge men ja körde på det liksom. En fladdermus, svarta rosor, lite spindelväv och en dödskalle. Jag ska vara en slags kriminell person som är från La Casa de Papel.